Vladimir Sjöndal blev inbjuden hit till riksdagen, det stämmer. Hon stod här, stod hon här i talarstolen med? Någonstans. Men inte med namn. Säkerhetsläget var bekymrande redan då. Hon dog några månader efter detta. Hon blev inbjuden till en konferens som inte handlade om heder, för då var det begreppet så kontroversiellt politiskt så det kunde man inte använda sig av, utan hon kom och avgav mitt vittnesmål alldeles anonymt. Kvinnoforum var några av dem som ordnade det här seminariet. Det var inte särskilt många politiker i den här salen då. Och det kan vara värt att komma ihåg att den här frågan faktiskt inte alls har varit så uppmärksammad som den är nu, och att det fortfarande återstår väldigt mycket att göra innan den blir den breda stora fråga som den borde vara. Så vi kan väl ta med oss minnet av att Fadime faktiskt har suttit här. Nu är ju hon mer representerad på bild här framför, men hon har ju suttit här faktiskt fysiskt för 13 år sedan. Knappt. Och hållit det här anförandet som det som här där i lördags fick ju höra det. Det finns ju på ljudband, det finns faktiskt inspelat tack vare BAMS lilla bandspelare. Så man kan höra det. Och det är värt att påminna sig om, tycker jag, hennes viktiga insats för att lyfta de här frågorna. Och nu sitter ni ju här, för hon har ju lärt oss att det här är en angelägen sak. Verkligheten har ju sprungit förbi politikerna. Alla har ett ansvar, och idag pratar vi inte enbart generellt om hedersrelaterat våld. Sara Mohammed är väldigt tydlig med det gentemot mig. Låt nu den här panelen handla om barn och tvångsäktenskap och bortförda barn, och inte flyta ut i en massa allmänna vackra ord. Det finns en lagstiftning som ju sedan i somras som Alliansen drev igenom, och som det var relativt stor enighet bakom. Några reservationer fanns det. Och jag tänker inte styra er så mycket, utan jag tänker att ni ska få börja berätta om hur ni ser på den här frågan. Jag vet att några av er har varit här nästan hela dagen, och därför så ska Johan Hedin få lite försprång för de andra, för du har faktiskt suttit här idag och lyssnat från Centerpartiet. Vad tar du med dig när du har hört diskussionerna? Så kan du briefa dem som var tvungna att komma lite senare också, vad vi har gjort. Varsågod. Tack så mycket, vilket ynnest, och tack så mycket för att det här utomordentligt angelägna seminariet arrangeras. Det här är oerhört viktiga frågor som hanterar många av de mest känsliga sakerna, alltså barn som blir bortförda och människor som drabbas av den stora sorg det måste vara. De människorna som man litar mest av allt på, som man ofta älskar väldigt mycket, vänder sig emot den och påverkar mitt liv på ett väldigt starkt sätt. Jag tänkte på flera saker. Någonting som är glädjande, det är att vi verkar ha en mycket bred enighet om de politiska verktygen, de lagstiftningsverktygen. Vi har den nya lagen på plats från slutet av maj förra året, som jag tror kommer att kunna bli slagkraftig, och vi följer upp det noga naturligtvis. Och om den råder en ganska bred enighet också, det var bara Vänsterpartiet som hade en fundering om att gå något längre där. Och det är materiellt så tror jag inte att det har så stor betydelse, utan likheten är stora över det politiska spelfältet. Vad jag kan känna en frustration för, och kanske en oro för, det är just det som spelades upp i en av de här gestaltningarna, att när man vänder sig till en myndighet och man är i en ganska akut situation måste ha hjälp, att man då blir bortkopplad eller kringkopplad och hänvisad till olika myndigheter och andra befattningshavare eller institutioner som man kanske inte alls har tid eller ork eller möjlighet att hålla på och engagera sig när man behöver hjälp precis just nu. Och det tror jag kanske är ett större problem generellt, hur vi hanterar att en myndighetsperson, att man verkligen tar ansvar för någonting som kommer in. Och det handlar dels om personlig ansvar, hur man ska agera vid sådana här tillfällen när man får en sån här kontakt. Och dels handlar det naturligtvis om kunskapsdelning. Och där tror jag att Länsstyrelsen Östergötland verkar ha gjort ett mycket, mycket fint arbete på det här området. Och jag ser också Nationellt kvinnofridscentrum som en stor förebild för hur man kan jobba med just spridning och kunskap och facilitera kunskap.
för att sprida den på olika sätt. Jag drömmer om att det ska finnas ett nummer som man kan ringa som alla känner till om man blir utsatt. Och då händer det saker direkt. Det ringer en klocka och människor börjar jobba. Det är möjligt att det är 114 som ska vara det numret. Och det är viktigt att alla kan lita på att när jag ringer till polisen så händer det saker. Jag får hjälp, jag får besked om hur jag ska vända mig vidare. Och det är viktigt att veta att man kan också ringa till svenska polisen om man är utomlands. För att det är plus 46 77 114 14 00 man ska ringa i så fall. Jag ser på det att jag ska stanna där. Ja, eller hur? Tack för att du tog min signal här. Det är fantastiskt. Det här är alla politiska önskedröm att folk ska kunna öppna, ta telefonen och så säger man vad man vill och så ska allting börja hända. Och det är klart att riktigt så enkelt är det inte, för ni har ju krånglat till det med en massa lagstiftning som gör att man får inte göra så, eller hur? Så det här är ju lite motstridigt. Det är mycket regelverk som begränsar. Polisen kan inte göra insatser i annat land. Det finns oerhört mycket byråkrati som sätter käppar i hjulet för frågan. Men jag förstår din tanke med en telefon. Det är naturligtvis värd att tänka över. Om vi då går till den andra personen förutom vår värld, Robert Hammars, så är det Karin Rågsjö som jag vet har varit här idag. Så vad har du, om du ska berätta för de andra som kom lite senare, vad är det du har lyssnat på? Har du tagit intryck av? Sådär. Jag har jobbat med de här frågorna tidigare i Stockholms kommun. Jag har också haft unga tjejer men också killar boende hos mig i något som heter social bostad med problematiken under ett antal år. Och känner väl att det är väldigt mycket som har blivit lite bättre, så kan man säga. Men det är fortfarande så att i Sverige har vi jobbat efter allas lika rätt, alla lika värde. Vi har barnkonvention inte på plats, men man tänker mycket i de tankarna. Vi har kvinnors rätt till sin kropp. Vi har att föräldrar inte äger sina barn. Vi har möjligheter att anmäla i skola och så vidare. Men ändå händer det inte så mycket, och det kan man fundera på. Det har jag funderat väldigt mycket på, varför vi står och stampar. Även om vi har en lagstiftning nu så är vi väldigt dåliga på att implementera lagstiftning. Vi kan ju ha vilken jättefin lagstiftning som helst i Sverige. Men om man inte i kommuner och landsting vet hur man ska göra så blir det väldiga problem. Och jag tycker vi generellt är väldigt projektbundna i Sverige. Vi startar väldigt många projekt men tar inte tillvara de här projekten. Jag tänker på det jobb man har gjort i Östergötland exempelvis. Det är ganska självklart att en sån bra verksamhet kan man implementera sen i Sverige. Men det sker tyvärr allt för sällan. Och sen är det ett annat problem tycker jag som jag har sett i Stockholm. Och det är att vi har en lagstiftning, men ändå är det så att om man inom socialtjänsten eller tyvärr också inom skolan så har vi en lite dubbel lagstiftning ibland. Och den är väldigt speciell, det är att svenska barn har en väg ibland när det gäller socialtjänst, och barn med den här bakgrunden får en annan väg. Det kan vi fundera på tycker jag. Barn i Sverige bor i Sverige, samma lagstiftning för alla barn, för alla kvinnor. Det ska inte finnas att man tar på sig sina specialglasögon och säger att ja, som jag har varit med om, nej men du vet, det var en kille som bodde hemma hos mig och som blev misshandlad. Och då säger socialsekreteraren i en stadsdel, men du vet, de gör så. Jag hoppas att man inte säger så 2014, men det finns en risk, och det finns också en risk så länge vi har inte anställda människor från. Alltså, vi pratar om det mångkulturella Sverige, men det ser inte ut så. Så att även om vi har den här lagstiftningen på plats och vi är ganska eniga om den, så måste man också jobba där ute. Inte bara på några enstaka platser, utan det här kan inte vara så svårt. Vi har ju nätet. Gör en nätutbildning, whatsoever. Vi är för dåliga tycker jag. Tack Karin för det. Vänsterpartiet som du representerar var också det partiet, jag hoppas att jag säger helt fel här när man läser utskottsbetänkandet, som ville att man inte skulle ha några undantagsregler till lagen. Och jag säger det för att jag bollar över till Beatrice Ask som ju sitter i riksdagen men som ju också har varit justitieminister och drev igenom den här lagen tillsammans med dina allianskamrater. Och vi pratade lite här i kaffepausen och du sa att det är att sända helt fel signal att klaga på den här lagen. Nu har vi ändå fått en sen i somras. Att man kanske biter sig själv lite i foten där. Kan du berätta om ert arbete med lagstiftningen och hur du tycker vi ska göra framöver?
Tack för det. Vad jag försökte säga då var att jag tror att det är viktigt att sprida kunskap om huvudlinjen. Därför att jag tror att det är viktigt för många ungdomar att veta vad lagen säger i Sverige. Nämligen att det inte är tillåtet att tvinga någon att gifta sig mot sin vilja och allt vad nu lagstiftningen innehåller. Men det är också viktigt att väldigt många föräldrar får kunskap om de här reglerna. Därför det kan ju vara ett stöd för en och annan som vill säga ifrån vissa vänner och släktingar och andra. Så jag tror att det är viktigt att hålla sig till huvudregeln istället för att ge för mycket utrymme till eventuellt ytterligare förändringar som man skulle vilja ha. Låt mig säga så här, jag tror att den här lagstiftningen är bra och du sa tidigare att lagstiftarna krånglar till det. Nej, alltså lagstiftning är grunden för att våra medarbetare ska kunna luta sig mot vad som är rätt och fel. Och det finns två saker som jag har jobbat mycket med och tänker fortsätta jobba med. Och det är att i Sverige så väljer man själv vem man ska gifta sig med och när man ska gifta sig. Och det andra är i Sverige har man också rätt att skilja sig. Och båda de här frågorna har alliansregeringen jobbat mycket med. Vi stoppade faktiskt förslag inom EU som handlade om att vi i Sverige skulle kunna förvägra människor skilsmässa. På grund av att de hade gift sitt land eller det kanske inte var tillåtet eller det fanns krångliga regler. Och det blev inte heller så att vi accepterade det. Och det här gjorde också att många andra länder valde att inte ansluta sig till en sån ordning, vilket jag tror är väldigt viktigt. Det andra är att jag har jobbat intensivt dels med information och utbildning när det gäller de här frågorna. Men också med det som blev lagstiftningen där vi då kriminaliserade äktenskapstvång, förberedelser till äktenskapstvång och så vidare. Sen har vi också skärpt reglerna när det gäller egenmäktighet med barn. Och det här slår ju till då när föräldrar möjligen inte har samma uppfattning i sakfrågan. För i Sverige har man ofta gemensam vårdnad och då har det ju inträffat mer än en gång att en förälder behåller eller tar med sig barn, vilket man har rätt till på en resa eller någonting annat, och så händer det saker. Med den lagstiftning som nu finns på plats, tack vare det arbete vi gjorde, så är det så att det också döms till egenmäktighet även om man har gemensam vårdnad. Föräldrarna ska vara överens. Så att några steg framåt har faktiskt tagit, så jag tycker det är viktigt. Sen är det ju så, varje enskilt ärende är specifikt. Och det är då vi måste ha de här kreativa medarbetarna som nämndes här tidigare som gör lite mer. Och det ska sitta i ryggraden att huvudreglerna ändå ska följas. Sen finns det alltid krångel, men jag kan hålla med om att ibland finns det en rädsla att göra de här krafttagen som behövs i den här typen av ärenden. Ibland är de svåra. Sen har vi då Haagkonventionen som jag också gärna vill nämna när det gäller barn som har förts bort. Vi har jobbat intensivt i Sverige för att få fler länder att ansluta sig till den. Haagkonventionen ger ju bättre möjligheter att återföra barn som har förts iväg till något land. Och det är sorgligt att det fortfarande finns många länder som inte har anslutit sig, men internationellt sett har vi jobbat med detta och vi måste fortsätta med det. Därför att tydliga regler om hur olika länder ska agera i de här enskilda fallen är helt nödvändigt för att komma framåt. Jag stoppar där. Tack så mycket. Kan du ge oss, vi som inte riktigt har, vad innebär Haagkonventionen utifrån det här perspektivet med bortförda barn? Vad får den för konsekvenser? Haagkonventionen innebär att man har att ett land som har anslutit sig har dels en myndighet som är ansvarig för kontakten med det andra landet. I den stund som man får en anmälan om ett bortfört barn så sätter man igång processen mellan de här länderna. Och då är det så att den syftar till att skynda på återförande av ett barn till det land där man då har sin hemvist. Och det innebär också tydliga regler om hur man ska agera och när vilken domstol ska ta ställning till om föräldrar ska dömas. Det finns många problem med det här, givetvis, därför att går det för lång tid så kan också domstolar döma till att det är bättre för barnet att inte flyttas och så vidare. Men det här är ändå en bro för att skapa kontakt mellan länder. Och i de ärenden där vi har konventionsländer så lyckas Sverige med ungefär 85% av fallen att få tillbaka barnen.
i länder där vi inte har stöd av den här konventionen så ligger siffran på runt 35%. Det är alltså väldigt mycket svårare. Och det är därför jag säger att det är viktigt att arbeta för att fler länder inkluderas och att man jobbar med rutinerna i detta. Sen finns det massor för att förbättra det, men det är ändå ett sätt att öka byråkraternas möjlighet att prata med varandra och faktiskt ställa saker till rätta. Sen är det ju i varje ärende, oavsett alla regler, personliga tragedier. Så det är ju inte bara lagstiftning som hjälper till, men för att myndigheter ska kunna agera så måste det finnas regler. Så är det. Tusen tack. När man har ju en före detta justitieminister här så man passar på att lära sig lite saker på detaljnivå. Tack Beatrice för det. Jag tänkte Annika Hermanen, Miljöpartiet. Du är, berätta mig om jag är vice ordförande i justitieutskottet, eller hur? Det vill säga att du har en hög position i utskottet och ni sitter nu i regeringsställning tillsammans med Socialdemokraterna med stöd av Vänsterpartiet. Ni har som parti föreslagit att man ska införa en särskild brottskod. Och nu har vi Martin Parmén här från Riksbevisstyrelsen. Det vet inte alla i panelen här, men du får vifta och man ser ju din uniform så det är ju så enkelt. För det här är ju en fråga då, idag kan man inte spåra de här ärendena på annat sätt än att man kan gå in. Det finns riskbedömningssystem, bland annat ett som heter Patriark, som polisen använder sig av. Och det kan man då söka alla ärenden där man har gått in och använt det. Då kan man få träff på det och på det sättet hitta de här frågorna. Men för forskningen och på andra sätt så kan det ju finnas en poäng med att de här får en speciell klassning. Men all klassning har ju sin problematik. Hur tänkte ni när ni föreslog att det skulle finnas en särskild brottskod för hedersrelaterade brott? Tack så jättemycket för inbjudan för det första. Jag vill bara säga att ja, jag har ju verkligen en position där man kan påverka. Och jag känner ett väldigt stort ansvar att göra min idé. Och jag vill tacka också för mycket av den inspiration som har kommit idag. Jag har fått flera bra inspel till vad jag och utskottet kan göra i de här frågorna. När det kommer till det här med brottskod för just hatbrott så handlar det ju dels om att få en överblick, kunskap om hur utbredd är problematiken, vad kan man lära sig av det. Men sen handlar det också om att när man som medarbetare på polisen fyller i de här rapporterna, att man då också har det här tänket, man får den här frågan. Det är en liten ruta som man ska kryssa i och det tror jag också kan spela roll för hur vilket sätt man resonerar om den här problematiken, att synliggöra den här problematiken på ett annat sätt. Sen är det här en väldigt liten del där vi även har en del andra förslag som rör just straffrätten, som till exempel handlar om att om det finns ett hedersmotiv bakom så ska det också spela roll när man bedömer straffet, på samma sätt som det idag finns straffskärpande om det har varit hatbrottsmotiv inblandat bakom ett brott. Därför att det är ju ändå skillnad på en misshandel och en misshandel där motivet har varit heders- eller skamrelaterat, så som vi gärna också pratar om det. Men vad menar du är poängen med att man får, jag förstår poängen med att det är skillnad mellan brotten, men vad är poängen med att man skulle få skarpare straff för samma sorts handling? Jag menar ju att det inte är samma sorts handling utan att det är olika och att det är mycket allvarligare i de fall där det handlar om just den här typen av motiv. Precis som det är mycket allvarligare om du blir smält på käften på krogen för att du träffar någon som har en rasistisk inställning till dig eller om det bara var för att du var vem som helst. Alltså, det spelar roll och det tycker jag också är viktigt att det avspeglas. Så jag vet att man i de bedömningar som domstolarna gör så är det ofta i realiteten att det blir så här, men jag tycker det är viktigt att markera det.
Sen som sagt, det här är, nu pratar vi om vad vi kan göra på nationell nivå i lagstiftning, men jag vill också betona att något som i alla fall vi har jobbat mycket med i Miljöpartiet, det handlar ju om att se till att det finns kompetens på kommunerna, därför att det är där man måste agera om man ska se till att det inte går så långt att barnen faktiskt blir bortförda. Och vi hamnar i en problematik där polisen inte kan springa in i ett annat land på samma sätt som den irakiska polisen inte kan springa in och hämta folk från Sverige hur som helst. Och där har vi tagit fram ett kunskapsmaterial för våra lokala politiker med konkreta förslag där vi också visar på goda exempel. Kommun som Botkyrka som har jobbat på ett systematiskt sätt där man har personal som är särskilt kunniga i det här. Så att det är en aspekt vad vi gör här på nationell nivå, men det är lika viktigt med kommunerna. Tack så mycket. Ett kort inspel från Beatrice, för det gällde det här med brottskod, hoppas jag, va? Ja. Dels är det så att det kommer upp på skärmen hos polisen frågor för att man lättare ska kunna relatera till om det är ett hatbrott eller det finns mallar för detta. Och det tror jag är väldigt bra att man uppmärksammar det tidigt, för det är ju viktigt och många tycker att det är svårt att kategorisera. Det andra så är det ju så att hatbrott till sin konstruktion är ju att det är en misshandel där det finns en hatbrottsproblematik. Alltså om man bedömer det som ett hatbrott så blir det ju en försvårande omständighet, det är ju hela konstruktionen. Så det är ju ingenting nytt, utan man kan möjligen förbättra det, men det är ju konstruktionen av lagstiftningen som den är idag. Men det är viktigt. Sen, hur man ska koda så tycker jag, det är lite grann en polisiär fråga, men det är viktigt att kunna följa upp och skaffa sig ökad kunskap också i de här frågorna. Men framförallt är det ju viktigt tycker jag att de som arbetar inom polisen har förmåga att använda lagstiftningen och se den här problematiken. Och därför var det väldigt bra när Rikspolisstyrelsen startade en särskild grupp som arbetar med den här problematiken på initiativ av förre rikspolischefen. Tack så mycket. Då tänkte jag, man får ju välja lite, det är fantastiskt vem som ska prata. Men jag försöker att blanda lite vänster och höger här. Men nu kommer då Desiree Petrus, tänkte jag. Och jag tittade lite, jag vet inte, jag försökte hitta vad ni hade gjort just när det gäller barnäktenskap, förutom att ni då drev igenom lagstiftningen. Men det jag hittade gällde egentligen inte det, utan att ni har tyckt att heder ska vara en asylgrund, ett asylskäl. Alltså inte heder naturligtvis, utan ett hedersrelaterat förtryck i någon form. Det var jag plockade upp från Kristdemokraterna, men du får gärna komplettera bilden, för den är lite knaper, jag måste erkänna det. Tack så jättemycket och tack för inbjudan att få vara här idag. Jag har hållit på ungefär 10 år med de här frågorna sedan jag tog fram en rapport när jag var ordförande i Kristdemokraternas kvinnoförbund och lagt motioner tror jag varje år nästan här i riksdagen sedan jag kom in 2006 på det här området. Och vi från kvinnoförbundet har ju drivit på partiet i olika frågor, ena den här med asylskäl men också frågan om barnäktenskap, att stoppa det, och det fick vi då ett riksdagsbeslut på att vi inte skulle ha den här undantagen kvar i lagstiftningen. Så där har vi varit med och tryckt på, och det har jag också skrivit motioner om i riksdagen. Och även det här med att motverka tvångsgifte är också en fråga som partiet har drivit. Och jag tror att det är viktigt att säga, under de här 10 åren som jag har varit med så har de här konferenserna visat ändå att vi tar hela tiden steg framåt. Det jag tycker vi får nu här idag, vilket jag tycker är väldigt bra, det är det här Forced Marriage Unit som jag tycker är intressant, eftersom vi nu har tagit den här lagstiftningen om att vi ska förhindra att någon förs bort. Vad ska vi göra konkret för att vi också ska kunna skydda de här flickorna eller barnen som faktiskt också åker iväg eller skickas iväg? Och då tycker jag det är ett väldigt intressant exempel som jag tar med mig här idag och kommer försöka fortsätta att driva den frågan som en sak. Sen tycker jag det är oerhört viktigt att man också tar med det här som några har varit inne på, men det handlar faktiskt om kvinnor och flickor, sexuella och reproduktiva hälsa eller rättigheter. Någonting som jag tog upp i min rapport i Kvinnoförbundet. Och att det här handlar om att kontrollera sexualitet. Och det här är, tycker jag, en jätteviktig fråga som vi också måste lyfta mycket högre. Jag har också jobbat mot könsstympning. Och det är också någonting som partiet var med och tog ett förslag som vi hade om att man ska få med sig ett skyddsbrev.
Alltså de föräldrar, det finns många föräldrar som åker med sina barn till sina hemländer och där tar familjen, släkten, klanen, tar över ansvaret för barnet. Och det finns en risk för att barnet könsstympas när man är på plats. I Frankrike finns det en modell att advokater som uppmärksammar mig på det här, där man får ett typ av skyddsbrev med sig, där det sägs att om den här föräldern gör någonting mot barnet när det gäller könsstympning så kommer föräldern att åtalas och kanske straffas och sättas i fängelse när personen kommer tillbaka med de här barnen. Så jag tror att det är också en sak som jag föreslagit men ännu inte fått igenom. Men jag hoppas att det här med hälsointyg som jag kallar för, eller skyddsbrev för de som ska, för att försöka förhindra könsstympning för de föräldrar som faktiskt vill skydda sitt barn också. Det är ett sätt att fortsätta jobba med de frågorna. Sen har jag också en motion som jag tycker är viktig som inte har varit uppe helt, det går väl lite inne på det här, men just det här med att i brottsbalken införa en lagstiftning som särreglerar hedersbrott. Och jag tror att det är viktigt att vi i alla fall prövar den idén lite längre än vad vi har gjort hittills. Därför att vi behöver kunna lagföra fler än en person, vi behöver få ett annat typ av tänkande när det gäller polisens utredningskapacitet. Att man då också ska kunna ta en särskild hänsyn till att det finns en särskild regel i brottsbalken om det här. Avslutningsvis då, när det gäller bortförda barn som också har varit på tapeten här idag, så har vi haft en ledamot som har jobbat ganska mycket med det och startat ett nätverk här tidigare i riksdagen för bortförda barn. Och då har det inte bara handlat om för tvångsgift utan även andra bortförda barn. Och en sak som jag inte har funnits tidigare, det har ju varit någonting som EU-kommissionen faktiskt föreslog, att det ska finnas ett nummer, 116 000 tror jag det är, för där man ska kunna ringa direkt för att kunna så att säga, få en samordning och där polisen på EU-nivå eller på internationell nivå. Alltså ett europeiskt nu, alltså som man kan nå från hela världen så att säga. Ja, det är EU-kommissionen som har tagit fram det här förslaget. Och nu genomfördes det, vad jag förstår, i januari i år, eller förra året, januari förra året, att det här numret, för att EU-kommissionen har sagt att det är väldigt konstigt att flera länder inom EU inte gör det möjligt att kunna ringa det här numret. Men från och med januari förra året så är det möjligt att även i Sverige kunna ringa det här 116 000, det är alltså ett larmnummer där man kan lämna tips och information om bortförda barn. Och det är ett sätt att ytterligare så att säga, förstärka möjligheterna för att faktiskt tidigt komma in och kunna göra någonting. Men där behöver vi göra väldigt mycket mer tror jag. Och det som den här teatern visade så föredömligt är ju just hur många bollas mellan olika institutioner, mellan olika myndigheter. Och här måste vi också bli bättre. Tack. Du höjde lite på ögonbrynen och sa, kände du till detta larmnummer från EU-kommissionens sida? Nej, så det här känns lite nytt. Får vi kolla upp va? Ja, det står på regeringens hemsida om ni söker på larmnummer 116 000. Googla på det. Så hittade jag faktiskt att det står att regeringen införde det här i januari 2014. Ja, intressant. Det här är verkligen ett kunskapsseminarium som Sara Mohammed sa. Att det är viktigt att man tar med sig saker härifrån och inte nödvändigtvis bara behöver redovisa vad man har gjort utan också tar in ny kunskap. Lawen Redar, du sitter som ledamot i justitieutskottet och ni är ju dessutom regeringsbärande parti vilket gör dig och din närvaro här viktig. När det gäller frågor om barn så har ju Åsa Regnér som jämställdhets- och barnminister fokuserat väldigt mycket på barnkonventionen. Ni lyfter den, de liksom generella frågorna. Det hade varit fantastiskt att ha henne idag. Hon har säkert lagat för fall, men vi kan ändå notera att hon inte är här. Sen har ni ju sånt stök med budget och pengar nu i riksdagen så att hade ni bestämt så hade det funnits 100 miljoner mer till Sveriges kvinnorsjourer än vad det nu finns i budgeten. Och däremot är de pengarna då, det finns inga öronmärkta pengar just till det här området utan det är liksom en påse som går till kvinnorsjoursverksamheten som nu ska räcka till väldigt mycket. Inte bara hedersrelaterade frågor. Så jag langar in det här lite som bränsle till dig. Hur tänker ni kring det här med, ni har mindre pengar att röra er med. Ska man öronmärka pengar?
Stefan Löfven fick den frågan på Berns i lördags, jag vet inte, var du där? Jag var där. Ja, då vet du att han fick frågan och han turnerade den lite snyggt utan att svara riktigt konkret. Men Sara såg nöjd ut, han var i alla fall där. Han var där. Och ja, vad vill du säga om allt detta som jag nu har rört till så mycket som det bara går? Ja, nu är det ju så att vi hade en budget som inte gick igenom, men vi har ju möjligheten att lägga fram en vårproposition till riksdagen som jag hoppas då ska bli antagen. Och förslaget som finns är att vi ska utöka utöver det som är lagt idag ytterligare 100 miljoner kronor till kvinnojourerna i syfte att skydda de människor som utsätts. Och där innefattas det ju givetvis att man ska skydda i form av det som är hedersproblematik och det som också är påtvingande av barn och unga i tvångsäktenskap. Vi stöttade givetvis de lagförslagen som kom och det gör vi, och det som behöver göras nu som alla har varit inne på, det är ju hur man implementerar det här i verkligheten. Det finns några olika saker jag ändå skulle vilja lyfta fram som är på agendan hos oss just nu. Det är ju att göra barnkonventionen till lag. Att inte på något sätt inskränka barns rättigheter i svenska samhället och att alla myndigheter arbetar därefter. Det vill säga att barnen ska få rätten att bestämma sitt eget liv utifrån vilken livssituation, utifrån hur man vill leva och verka sitt liv utan att det på något sätt blir inskränkt. Och det måste samtliga myndigheter agera för att det levs upp till. Vare sig det är skolan som ser signaler om att barns rättigheter inskränks, till att det är polismyndigheten eller om det är socialtjänst och liknande. Det är det första. Det andra är att Länsstyrelsen i Östergötland, som många har talat om, har ju faktiskt ett uppdrag nu att utveckla ett nationellt kunskapsteam mot tvångsäktenskap, barnsäktenskap och könsstympning. Och ett sådant förslag ska läggas då hur de här alla myndigheter ska arbeta mot den riktningen, hur man ska kunna hitta samverkansformer och liknande, och det förslaget inväntar vi för att då se över vilka typer av mer lagstiftningar eller insatser som behöver göras för att vi då också ska kunna realisera det här arbetet bortsett från lagstiftning. Det tredje, det är ju samlad strategi för målet om att bekämpa mäns våld mot kvinnor, och där innefattas också det hedersrelaterade våldet. Det förslaget är en pågående utredning som görs just nu. Den 29 maj 2015 ska ytterligare ett sådant förslag läggas fram då för att stärka arbetet kring hedersrelaterat våld. Men sammantaget så är det så att dessa lagstiftningar har genomförts nu. Nu måste vi implementera arbetet, och det är också jättebra att vi har polisen som representant här idag. Jag ser i alla fall med stor optimism kring den här omorganiseringen som görs hos polisen. Det finns starka kunskaper att hämta där, men det finns också ett enormt utvecklingspotential i att kunna få den här kompetensen att bli utspridd över hela landet, att utveckla en strategi, och det arbetet ska vi definitivt härifrån uppmuntra, men också ha koll på att det görs. Mm. Tusen tack för det. Beatrice Ask har begärt ordet, men jag tänkte vi ska väl försöka komma igenom alla, och det är ju våran värld idag, Robert Hanna, som får sitta sist här i panelen, och Folkpartiet alltså. Och jag tänkte fråga dig, jag vet att du är engagerad i HBTQ-frågor och vi har inte pratat om det så mycket. Shaza Khoshile lyfte det i sin PowerPoint som jag tror att ni alla noterade, och det finns ju naturligtvis med här, men om du skulle kunna säga någonting om den aspekten på ha de här hedersrelaterade brotten. Också kanske när det gäller det här med män, vi har pratat om dubbelheten hos unga pojkar, att tvingas in i ett förövarbeteende, ett kriminellt beteende, är ju en slags, man är offer för att tvingas bli gärningsman, och det där vill ju forskare och många fokusera mer på. Så de två aspekterna, förutom att du naturligtvis ska bränna på med vad Folkpartiet har gjort. Absolut, jag tycker att det var en ganska bra ingångspunkt. Folkpartiet tog fram en rapport under förra året som heter Kampen mot hedersrelaterat våld. Den finns där ute, så att om man vet exakt vad Folkpartiet tycker i olika frågor så är det bara att hämta en sån. Men generellt sett, jag tror att det här med HBTQ och män
symboliserar bristen på kunskap inom det här området, vilket gör att Folkpartiet är en av de partierna som tycker att Östergötlands länsstyrelse ska vara ett nationellt kunskapscentrum. Att vi tycker att det ska finnas öronmärkta pengar till de här organisationer som arbetar med hedersrelaterat våld. Att organisationer som GAMF till exempel skulle kunna få göra nationella utredningar. Men om man tittar just på frågan om HBTQ-personer så finns det väldigt många förövanden, alltså bortföranden som sker inte ur målet att gifta bort personen utan målet att man ska rätta till personen. Det vill säga att man tar bort dem till ett visst land. Turkiet är ett väldigt bra exempel. Jag vet att personer har förts bort där man sätts hos släktingar för att rättas till för att liksom, man har liksom fördärvats av det svenska samhället och att man ska liksom inordnas i de normer som då förväntas av en. HBTQ-personerna kanske är en särskild grupp som behöver få mer uppmärksamhet och behövs mer forskning i frågan. Jag tycker det är en väldigt bra aspekt att man behöver fundera på. Jag pratar mycket, särskilt när det kommer till flickor, om dubbel hederskultur. Det vill säga att tjejer är utsatta för att de är tjejer och sen är de utsatta för att de är lesbiska också till exempel. Att det finns många sådana skiljelinjer som man behöver fundera på hur man ska hantera helt enkelt. Men i mina ögon så behövs det egentligen inte särreglering eller en särskild specifik typ av insats utan det är generella insatser som behövs för alla som är hedersutsatta, men det behövs en större förståelse. Och när det kommer till män och pojkar så är det också så att det finns pojkar som gifts bort eller som förövas. Och i mina ögon är det samma sak där. Det kanske inte sker i lika stor utsträckning för att gifta bort personen i fråga. Det händer också, men utan att det sker mer i en fostrans synpunkt. Dels att man ska fostra dem att eventuellt ta ansvar för sina syskon eller att man har hamnat snett själv, att de personerna ska rätta sig in i ledet. Men generellt sett så handlar det mer om att lyfta upp de här personerna, att faktiskt se att det handlar om mer. Och Folkpartiets åsikter här är ganska enkelt. Vi anser helt enkelt att det ska finnas ett nationellt kunskapscentrum. Vi vill ha öronmärkta pengar. Vi vill vad vi kallar för ett HRV-lyft, det vill säga att alla yrkesgrupper som hanterar de här typen av personer, polisen, socionomer, socialsekreterare och liknande ska få kompletteringsutbildning. Vi vill och har motionerat om att det ska vara en del av grundutbildningen i de här yrkesgrupperna, att de ska få liksom utbildning i de här frågorna så att man inte kan säga att jag visste inte hur jag skulle hantera ärendet. Dessutom så är det väldigt mycket på kommunalplan, på lokalplan som det här ska hanteras. Och därför har Folkpartiet också åsikten att det ska finnas obligatoriska handlingsplaner i varje kommun. Varje kommun ska vara förberedd på hur man ska hantera ett fall av bortförande. Det är ingen som ska sitta där och säga oj vad gör vi nu och agera ad hoc. Så det är några av de förslagen. Jag tror att vi kanske är också själva med att anse att det ska införas något som kallas för mellantvång i socialtjänstlagen, vilket innebär att i dagsläget kan föräldrar säga nej till att prata med socialen om socialen vill få tillgång till information om vad som har hänt en viss person, barn, och att det ska kunna genom lag tvinga föräldrarna att komma till socialen och visa upp sig där och svara på frågor innan det kanske blir polisiärt ärende. Vi har många åsikter inom området och vi är väldigt engagerade i de här frågorna för att det helt enkelt är en frihetsfråga. Men jag håller med väldigt många föregående talare, vad justitieministern har sagt om att det handlar mycket mer om att se till så att man följer lagen och faktiskt implementerar det som har bestämts mer än att se över flera lagförslag. Det finns vissa självklart att det ska vara liksom, kommunala handlingsplaner, men mycket handlar om att ge organisationer som GAF möjligheten att agera, att arbeta, att låta det finnas ett nationellt kunskapscentrum, att kommunerna ska ha handlingsplaner och liknande, att de ska ha resurserna att kunna genomföra arbetet. En fråga som jag dyker upp och säger, det här förslaget om mellantvång, det är ju liksom en stor sak att införa en hel tvångsmedel inom socialtjänsten, och något som man lär sig i den här debatten är ju att analysen kan ju visa på skillnader, men att kanske åtgärderna inte ska vara så åtskilda, utan att vi ska ha likhet inför lagen och även socialtjänstlagen. Hur ser du på det? Skulle det här mellantvånget innebära, det är ju naturligtvis så att det ska innebära alla föräldrar, att man har rätt från socialtjänstens sida att kräva deras närvaro, för det är ett stort problem som inte bara handlar om
föräldrar som utsätter sina barn för hedersrelaterat våld, att man inte, ja, man vägrar samarbeta med myndigheter. Jag förstår din fråga, absolut. Jag tror att det här förslaget mynnar sig i att många av våra lokalpolitiker har känt en brist på att kunna faktiskt hantera en sån situation, att faktiskt kunna. Så att det har kommit upp till många gånger när det kommer till tjejer som har varit utsatta för hedersrelaterat våld. Men självklart är det så att den här lagparagrafen i så fall skulle gälla även i andra avseenden när föräldrar kanske inte vill samarbeta. Men det handlar faktiskt om barnens bästa i det här fallet, och då har vi slutat att avvägningen är faktiskt viktigare. Att få prata med föräldrarna än att de ska hålla sig undan. Tack. Då har vi kommit igenom er. Jag ska ge ordet till Beatrice Ask som var först på begärare. Ni andra får gärna vifta. Några stycken redan där. Tack allihopa. Jag ska se om jag kommer ihåg ordningen. Och sen tänkte jag också, vi har ju faktiskt nu några minuter kvar och ni har fått sitta tysta hela dagen och inte fråga någonting. Så jag tänkte vi kanske skulle kunna släppa in några frågor också. Men vi börjar med Beatrice Ask och sen någon fråga från er ute i salen. Tack för det. Det blir väldigt lätt det här, vem vill mest, och det tror jag inte är så meningsfullt när man faktiskt har samma ambition. Däremot så delar jag inte beskrivningen av Alliansens budget. Vi har lite olika konstruktion. Vi har något mindre kronor i det anslag som finns, men det är inte 100 miljoner. Men det stora problemet när det gäller kvinnojourerna är att den långsiktiga finansieringen och stabiliteten brister. Och där har Alliansen då motionerat om att man ska ta ett större grepp än att diskutera nivån på ett bidragsanslag till hur man faktiskt borde finansiera det här för att få stabilitet framöver. Vi gjorde också en skärpning av reglerna för kommunens ansvar när det gäller brottsoffer under allianstiden. Dock är det ju så här, de vi nu pratar väldigt mycket om idag, de kommer inte så ofta till kvinnojouren, då är de redan gifta. Utan när det handlar om att bli bortgift och när det handlar om ungdomarna så hamnar de mellan väldigt många stora. Och det där tycker jag är någonting som bekymrar mig. Därför är ju det Länsstyrelsen Östergötland arbetar med väldigt viktigt, att höja kunskapsnivån. Men framförallt polisens möjligheter och att polisen har glasögon att se den här problematiken. Och att skola och socialtjänst också möter den. Därför att en 16-åring kan vara väldigt lost i den här situationen och väldigt förtvivlad. Här tror jag man måste arbeta mycket med konkreta, enkla åtgärder. Jag vet att någon gång hade alla ambassader fick information om att när de hör av sig. För ibland är det så att man kommer inte ihåg ett sånt här 116 eller vad det nu var. Men man kommer från Sverige och man ringer närmaste ambassad. Och då märkte vi att de ibland inte visste hur de skulle agera, och därför fick de också information om vad som gällde. Och jag tror det är otroligt viktigt att de har rutiner för hur man ska agera. Och oavsett myndighet, att man faktiskt tar tag i frågan när den kommer. För man kan vara rätt säker på att de här unga pojkarna och flickorna, de hittar nog inte rätt instans, utan de kommer att söka kontakt på fel ställe. Och då gäller det att den som är där kan agera där och då. Så jag tror mycket på att jobba med det praktiska arbetet, men också att få polisen att se när det finns en hedersproblematik. För ofta kan det vara så i ungdomsärenden eller i ärenden, hur många flickor som ramlar från balkonger, att upptäcka när det inte är en egentlig olycka utan handlar om något annat. Här finns det en del att göra när det gäller att utveckla förmågan. Tack, och då ska vi se, ni har ju mikrofoner förtjänstfullt. Karin, var snabbast, varsågod. Nu blandar jag ihop det, jag menar Karin Selander, du är på min lista, Karin Rågsjö, du råkar heta samma sak, förlåt. Du får hålla dig lite grann. Karin Selander som ju har berättat om GAPS handbok om samtalsmetodik idag, du hade en fråga. Jag har faktiskt en fråga till Martin Palmén apropå att polisen har fått utbildning. Det lät som det var alla poliser i Sverige som har fått utbildning i de här frågorna. Jag var inblandad i ett fall här i somras där jag får under en helg samtal väldigt sent på kvällen från en förtvivlad flicka som säger jag har ringt till Krimjour i en stad i Västsverige.
och talat om att mina föräldrar snart kommer, de håller på att ska gifta bort mig. Och det svaret jag får, det är att ja, men vi kan ingenting göra. Och detta var efter 1 juli, ops. Vad säger Martin? Han visste ingenting, den här polisen, om den här nyheten. Hur ser utbildningsnivå? De har ju varit på det flera gånger här idag. Ja. Nu får den här frågan igen. Ja, precis. Vi har pratat om grundutbildningen för andra poliser sedan mitten av 20-talet. Alltså 05 ungefär, 04. Så ingår det som en regelbunden i det sjukhet som är brott i den här relationen som kommer under 10 veckor. Det största blocket under polisutbildningen. Sen så kan jag bara beklaga, jag kan inte uttala mig i det speciella fallet, men det är bara beklaga att man har blivit mött på det viset. Ja, jag blev väldigt, väldigt upprörd faktiskt. Tack Karin, jag tror vi har förstått. Jag håller det kort eftersom vi har så lite tid, men du har fått svar. Jag hade en sak, en helt annan sak också. En god sak. Jag väntar, vi släpper in Karin Rågsjö först och så ska vi se om vi får tid till den. Jag håller det i minnet. Karin, varsågod. Mm, jag ska försöka vara så snabb som möjligt. Vi har också fått punkter från GAF som vi har tittat på. Det tycker jag vi ska föra vidare. Och en fråga som jag tänker lyfta som är väldigt kontroversiell kanske, det är religiösa friskolor. För vi ska akta oss för att skapa frizoner oavsett så att säga, var man kommer ifrån. För att om man lever, vi har ett väldigt segregerat samhälle, och om man förstärker det dessutom så tror jag att risken att man hjärntvättar, att det händer saker med unga människor och att man inte har öppna dörrar så att säga, att det inte blir transparent, är ett jätteproblem, vill jag säga. Jag kommer att ta med mig de här punkterna till Vänsterpartiet och diskutera vidare runt de här frågorna, men jag tycker det är en intressant fråga som inte lyftes de här 10 punkterna. Sen en annan sak, när vi måste prata om, vi har en lagstiftning på plats. Det handlar om strukturer, Beatrice Ax tog upp det också, när det gäller kvinnor och så vidare. Vi arbetar med väldigt korta årsvisa projektplaner och så vidare. Vi måste hitta någon slags långsiktighet i det vi gör. Vi har väldigt mycket medel i Sverige för projekt. Titta på Ungdomsstyrelsen som nu heter någonting annat, Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen. Om vi lägger ihop alla de pengarna så skulle vi kunna göra mycket mer om man arbetade mer på lång sikt. Och titta gärna över socialtjänstlagen också. Jag sitter i socialutskottet som skrevs på 70-talet. Hur man kan stärka barnperspektivet i socialtjänstlagen. För det behöver vi göra. Tack för det. Nu ska vi se vad vi är bland er. Jag tror vi är hos Desireva som hade begärt ordet. Och du har nu lyft religiösa friskolor. Vi ska försöka hålla oss till det här med bortförda barn. Men det är klart att de här kan ju ha bäring på varandra. Ni är för att vi ska ha religiösa friskolor i Sverige, eller hur? Ja, om man nu kan följa så att säga, det som stipuleras i skollag, om man klarar granskningen och gör precis det som man ska uppfylla så att säga, enligt alla normer och regler. Men det är ju väldigt viktigt att man har en stark kontroll på alla skolor, att man följer det regelverk som vi har. Så att, och självklart så är det ju så att vi måste ha en allmän diskussion i samhället, de religiösa samfunden internt inom sig måste ju ha en dialog kring de här frågorna också. Och jag noterar också att i den här nya lagstiftningen som kom i somras så skärper man kraven på trossamfunden och deras vigselförrättare till exempel. Och ger en utökad tillsyn över vigselverksamheten. Så att det är ju faktiskt en skärpning faktiskt när det gäller gentemot trossamfunden i den här i lagförslaget som nu har gått igenom. Så det är positivt. Sen skulle jag bara vilja understryka det här med barnkonventionen, och det är någonting vi har kämpat för, att vi vill få till barnkonventionen i lag. Och jag tror, och jag tycker det har varit lite temat här, och just varit barn, att man inte alltid tänker på att det här är verkligen många gånger barn det handlar om. Och det tror jag stärker och gör att intresset kan öka ytterligare hos politiker. Att man verkligen säger att det är väldigt många barn som är drabbade i Sverige. Det är unga flickor eller barn. Och det här med barnäktenskap tycker jag har varit lite förvirring kring att den här nya lagen då skulle ge ett undantag. Och jag vet inte, du får berätta om jag har fel Beatrice, men alltså det står tydligt att barn ska inte kunna få dispens för att gifta sig, det är viktigt. Den enda ventilen som finns är om någon har varit gift under en lång tid och man gifter sig som barn. Därför att alla som kommer hit, deras äktenskap blir ju så att säga erkända i Sverige.
Men om, låt säga att en kvinna varit gift under en längre tid med en man och men hon gifte sig som barn, ska vi då kunna erkänna det? Ja, vi tycker det är rimligt att hon ska kunna ha arvsrätten till exempel. Så det är en arvsfråga och det ibland kan det också handla om rätten till återförening. Så att det är viktigt att vi pratar om rätt saker. Det finns inga undantag kvar i lagen för att gifta sig som barn här i Sverige. Det undantaget är borta. Tack. Jag får låta mig om jag har fel på det, men så läser jag lagtexten. Det fanns ju ett motstånd, tror jag. Jag pratade med Göran Lambert i morse som ju utredde frågan att det fanns ju på departementet ett motstånd mot att lagstiftna. Sen blev det ju en lagstiftning för barnäktenskap, men att det tydligen inte var helt... Det var juristerna som tyckte att det här... Jag vet inte vad det var skälet, men det var inte helt givet att det skulle gå igenom. Sen blev det ju lagen som den blev sen då med... Kan du reda ut det? För jag inte säker på att Vänsterpartiets reservation så säger Vänsterpartiet att ja, vi tycker inte om att det finns den här ventilen därför att det inte är tillräckligt tydliggjort vad det är som kan vara ett undantag. Och det skulle man möjligtvis ha kunnat gjort ytterligare. Men jag uppfattar som att det handlar om till exempel om det är så att det är till en fördel för en kvinna att faktiskt få det här erkänt i till exempel en arvsrättsfråga. Varför ska vi då inte kunna erkänna? Så lagen skiljer på dispens för barnäktenskap kontra erkänna tidigare ingångna äktenskap. Har Beatrice något att tillägga eller var det rätt beskrivet? Ja, så här. Jag tycker inte man ska ägna sig så mycket åt historieskrivning. Det är klart att det här är en komplicerad lagstiftning. Vi tar bort den dubbla straffbarheten. Det vill säga vi är beredda att döma någon för att man har gjort någonting som kanske är tillåtet i ett annat land därför att det är brottsligt här och du rör någon som har svensk anknytning. Alltså det finns många juridiska komplikationer i detta så det är väl inget konstigt egentligen. Vad gäller dispenserna så är de ju mycket ytterst begränsade och lite grann utifrån att det finns alltid någonstans något undantag så det blir ett elände om det inte finns en ventil. Men det är väldigt tydligt skrivet om vad som gäller och vad som är huvudlinjen. Och det är ju det som vi måste trycka på. Vi måste jobba för att få ut till så många som möjligt. Så att man vet där ute vad som är rätt och fel. Och man har rätt att bestämma själv när och om man vill gifta sig. Och med vem. Tack. Då var det Lawen Redar som hade gett ordet. Vi kom in lite på vad det är man tar med sig från dagens samtal och diskussioner. Och ett fall som just är kopplat till äktenskap och när det sker utanför Sveriges gränser är ju fallet Pela. Och där man gjorde en fantastisk insats för att få tillbaka hennes syster till Sverige som då kunde bevittna i rättegången. För att då få till stånd en viktig process här. Och det finns också som GAPF har tagit fram i den här listan som du också var inne på att man ska utreda om Sverige ska kunna ta hem bortförda barn som gifts bort eller riskerar tvångsgifte utomlands. Och där funderar jag lite på varför det där arbetet inte blev någon form av praxis hos polisen eller vad var det som hände där som man faktiskt kan använda sig utav. Jag är väldigt öppen för att en sån här fråga ska utredas och kommer ta med mig det definitivt i det fortsatta arbetet. Jättebra, kort och koncist. Robert, Hanna. Jag tycker att alltså, när det gäller första med tvångslagstiftningen så här, jag har sett undantaget om det visar sig att det är bristande och jag har lyssnat på GAPF från en annan åsikt, då är vi villiga att se över det, självklart. Men målsättningen är att ingen ska kunna bli bortgift. Som jag har förstått det som så till exempel i Irak nu kommer många flyktingar och tyvärr så gifts flickor bort där väldigt ungt. Några av dem har till och med barn och om inte vi då godkänner det äktenskapet då kan det bli så att barnen och mamman blir fast i ett annat land. Det kommer inte kanske i sådana relationer. Men hur är det att det inte ska kunna ske? När det kommer till insikter vad man kan ta med sig är egentligen att man lyssnar på till exempel den här mannen från Forced Marriage Unit så kan du ju se det nu att britterna har ett bättre system för att faktiskt hantera de här typen av fall och de är mer organiserade och det handlar egentligen om att de brittiska politikerna och de brittiska myndigheterna arbetar tillsammans och har ett större uppdrag till de här organisationerna och där det tar jag med mig att vi kanske kan bli bättre och vi bör bli bättre på att faktiskt samordna de här fallen så att det finns myndigheter som är ansvariga och organisationer som får öronmärkta medel i de här frågorna.
Då bollar jag till Martin Permén igen, eftersom du sitter här och ni är en nyckelfaktor här och ni har kommit ändå längst av myndigheterna när det gäller utbildning. Så är det ju. Du pratade med Shaza Khoshidi som har lämnat oss idag och försökte reda ut det, för det är ganska stora skillnader mellan Storbritannien och Sverige när det gäller förvaltningsstruktur och sådär. Och de jobbar ju med sin Commonwealth eftersom de har så mycket kolonier då. Och det här rör ju stora populationer utav personer från Indien, från Pakistan och från Bangladesh. Och vi har ju delvis andra personer kommer delvis från andra länder i Sverige. Vad fick du ut av, för du var lite så här brydd, ja men så här kan vi ju inte göra i Sverige som de har gjort. Vad fick du ut av det samtalet? Kan du bjuda oss lite på diskussionen? Det Chess berättade var ju att de har framförallt avtal med de tidigare länderna som ingår då i Commonwealth, Pakistan, Indien och i Bangladesh. Där de har ett team på ambassaden som får åka ut och hämta brittiska medborgare som har önskat hjälp. Och då består det team av en person och två lokaler som kan tolka. Och det finns framförallt i de före detta länderna som har varit tillhört England tidigare. Och som har haft brittisk lagstiftning, ja. Ja, precis. Ja. Och det finns inte i de länderna som berör oss. Har de samma problem som vi har och är väldigt mycket hänvisade till frivillig. Så att om vi drömmer om en forced marriage unit med deras modell så skulle det kanske inte funka riktigt lika bra. Och nu har ni ju piggat på er här i publiken. Nu ska vi se, nu har vi tre personer som har begärt ordet och då har inte jag glömt er här framme, utan vi kommer hinna med er också. Men då tar vi in några frågor, vi tar några stycken i taget. Ja, du får hemskt gärna presentera dig också. Ja, Margareta Hertelius, liberala kvinnor, varit med i Kvinnoförbundet i väldigt, väldigt många år och jobbat bland annat kring de här frågorna. Men när vi sitter och pratar här så slår det mig plötsligt. Jag har haft goda vänner som har sökt hjälp hos ambassader som vi har ute i världen och kan konstatera att det inte alltid man har fått hjälp där av olika skäl. Och då undrar jag hur pass mycket utbildning finns det för folk som arbetar? Och Sara skakar på huvudet. Det är ju en kärnfråga som jag ser det. Jättebra. Sen bara en sak till jag skulle önska när vi pratar om vilka som har ansvar, att vi återkommer till skolans ansvar och elevvårdsteamets ansvar. Skolans ansvar, tappa inte det, det är också en nyckelaktör. Och sen var det någon annan där uppe, just det, från RFSU. Ordförande, ja, jag har glömt ett namn. Ja, det är ingen fara. Kristina Ljungros heter jag och jag är förbundsordförande för RFSU. Tack för en jätteintressant dag, jag har lärt mig jättemycket. Jag skulle bara vilja lyfta frågan till en global nivå, bredda den lite. Att det också handlar just som vi har hört om tidigare om SRHR, alltså alla människors rätt till sin sexuella och reproduktiva hälsa och rättigheter. Att dels förstås få bestämma sig vem man vill leva med, men att också få bestämma om och när man vill ha barn. För det finns ett oerhört stort motstånd mot just nu runt om i världen. 200 miljoner kvinnor saknar tillgång till preventivmedel. Inte för att det inte finns, utan för att det finns ett politiskt motstånd. Och det gör att mödradödligheten är den vanligaste dödsorsaken för flickor 15-18 år. Barn tvingas födas barn mot sin vilja. Och här vill jag ge en eloge till alliansregeringen där jag tycker att tidigare biståndsminister har varit väldigt tydliga med att prioritera den här frågan. För Sverige måste vara en tydlig röst vad gäller alla frågor som gör just sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Alltså att själv få bestämma vem man vill gifta sig med, men också tillgången till preventivmedel, rätten till abort, HBT-personers rättigheter. Så nu när vi har fått höra att vi har en feministisk regering så vill jag skicka med då till den och framförallt till Miljöpartiet som nu har biståndsministerposten att Sverige måste fortsätta vara en mycket tydlig röst här, inte minst nu när man ska förhandla om de så kallade hållbarhetsmålen. Så att inte glömma hela paketet. Vad har ni fått? Ni håller det här i minnet nu, för ni är så simultana riksdagsledamöter. Så ni får en fråga till. Det var Dilek från Origo, verksamheten i Stockholms län. Mm. Ja, men det har varit mycket diskussioner här kring vilken utbildning polismyndigheten har, men jag vill verkligen signalera här för att de är inte ensamma.
Hur mycket får en fritidsledare eller en socionom eller en lärare läsa om hedersrelaterat våld och förtryck eller våld i nära relation överlag innan de skrivs ut på fältet? Och vi kan prata om lagstiftning, vi kan stifta lagstiftning, men så länge inte vi vuxna jobbar aktivt och motverkar det här redan när de är små, så kommer vi återigen sitta här om 10 år igen. För att så länge landsmännens värderingar väger mycket, mycket tyngre än svensk lagstiftning och man bor så segregerat som man gör, så blir det deras syn som är rådande. Och där måste vi vara en motvikt i barnens närmiljö varje dag. Då ska vi se, Annika Hervonen, du fick ju en direkt appell här att lyfta, nu är jag så trött så jag glömt hur förkortningen blir, jag vågar inte säga det. Tack! Och vi har hört det här om skolan som nyckelaktör, att vi inte tappar det. Där har ju TRIS bland annat som var uppe i förra panelen gjort ett fantastiskt arbete. Ni som inte har läst deras rapport, den lägger ett funktionshinderperspektiv på frågan och det är superviktigt, men den lägger också det generella perspektivet och väldigt mycket enkätsvar och en handledning för skolan. Så att kika på TRIS. Material finns på deras hemsida om ni är intresserade av det som händer på skolområdet. Vad är det mer som har lyfts här? Det här med preventivmedel, alltså tvånget att skaffa barn, alltså synen på barn och barn som föder barn, inte minst viktigt att lyfta. Och nu sitter ju du i en nyckelposition, så att tala om för oss vad ni kommer att göra bättre än alliansregeringen, för det är väl hela poängen med att sitta i regeringsställning, eller hur? Ja, det är vår ambition och jag tackar jättemycket för medskicket. Jag delar både den linjen som har förts tidigare men också det som RFSU för fram. Jag tycker det är viktigt att Sverige håller fanan högt i de här frågorna, vilket vi har gjort historiskt och vi har verkligen en möjlighet att spela extra stor roll i just de här frågorna. Och just när det kommer till sexuella och reproduktiva rättigheter och hälsofrågor så behöver vi också jobba mycket inom svensk skola. Därför att det finns bland många som kommer till Sverige från länder där man inte pratar om sexualitet på samma sätt som här, där man har annan tradition kring de här frågorna. Kanske en skepsisk också mot den undervisning som finns i sexualundervisningen i skolan. Kanske för att man inte själv förstår och har en felaktig bild av vad den undervisningen går ut på. Och det är väldigt viktigt att skolan jobbar med en bra dialog med de här föräldrarna så att de förstår varför det är viktigt att deras barn får den här kunskapen, eftersom det finns också en problematik med att barnen inte får gå på den undervisningen, att de sjukskrivs de dagarna till exempel. Och det är väldigt viktigt att jobba med också i Sverige, och den dialogen mellan föräldrar och skola gäller ju inte egentligen bara de frågorna, utan det är också en del i ett förebyggande arbete generellt när det kommer till hedersrelaterade frågor. Och här behöver skolan verkligen ett kunskapslyft, och det tycker vi är väldigt viktigt att man också ser till att man har kunskap, inte minst hos elevhälsan, och därför tycker jag att det här arbetet som man har gjort konkret, verkligen tagit fram metoder och verktyg, är så himla viktigt. Sen tycker vi även att det behövs kunskapslyft när det kommer till socialtjänstens arbete, och där har faktiskt kommunerna också ett särskilt ansvar att se till att man har den kompetensen. Och vi vill också, precis som Folkpartiet, att man ska ha en handlingsplan kring de här frågorna. Därför att det är ju där man måste agera om man ska förhindra att barnen förs bort. Då måste man se till att göra det. Jag har hört flera exempel på att man har placerat barn hos familjemedlemmar, och då har man ju inte förstått problematiken. Och då är det ett kunskapsproblem, och det är kommunernas ansvar att se till att man efterlever det. Jag hoppas att jag har berört de frågorna. Ja, man kan väl säga också, det tycks också inom socialtjänsten finns en ganska stark familjeperspektiv, systemteori, tanken på återförening,
ligger ju som en slags mål, vilket i princip inte är något problem. Men det kan bli ett problem. När man måste också ta reda på vad är barnets intresse i det hela. Vi har i flera avseenden i lagstiftningen i Sverige stärkt barnets rätt att höras i olika sammanhang. Men jag hoppas verkligen att när vi faktiskt gör barnkonventionen till lag, att alla som arbetar med barn faktiskt tänker till, vad betyder det? Det kanske betyder att man i vissa fall inte strävar efter återförening. Man kanske inte strävar efter gemensam vårdnad eller vad det nu kan vara i olika fall som man allmänt tycker är barnets bästa. För att i det specifika barnets fall så är det inte det. Och där måste barnets egen uppfattning spela en tyngre roll. Väldigt kort, Lawen Redar, och sen tänkte jag, Johan Hedin, du fick ju börja så då får du avsluta också. Och så kan du säga då varför ni kommer att komma med mycket bättre politik än med den som vi har precis fått höra nu. Men Lawen först. Jag tänkte bara som ett fortsatt led i det. Det handlar ju både om biståndet och den ställningstagande man tar, men det handlar ju också om en tydlig utrikespolitik. Vi lever i en väldigt exceptionell situation just nu i världen där vi ser nazistiska krafter som är också tydliga antifeministiska rörelser. Vi ser fascismen växa sig starkt genom terrororganisationer som Boko Haram och Islamiska staten som förgriper sig på kvinnor, våldtar kvinnor, använder kvinnokroppar på det mest fruktansvärda sätt. Så att här behöver Sverige definitivt en stark utrikespolitik som agerar både på EU-nivå men också FN-nivå. Agera, markera tydligt och på något sätt bedriva en politik där man kan få flera länder i koalition mot den här typen av förtryck. Så det är jätteviktigt det du lyfter fram. Ja, och då så tänkte jag, Johan, vad tar du med dig? Du får prata nu för alla allianspartierna här på slutet, inte bara för Centerpartiet. Vad kommer ni ta med härifrån? Du har suttit under dagen och lyssnat. Beatrice Ass sitter vid din sida. Vi har Folkpartiet här. Vi har Desiree Petrus. Vad kommer ni som allians? Vi antar att ni kommer att gå till val som ett gäng, eller hur, fortfarande? Det tänker jag göra. Ja. Det har funkat ganska bra. Nu får du fånga upp vad du tror att de vill att du ska säga och så säger jag. Ja, precis. Nu får jag bestämma för en gång skulle jag. Man ska ha någonting för att man har varit här hela dagen, precis. Tänkte jag. Så att de andra känner det, att nästa år så sitter jag här hela dagen, för då får jag sluta. Och mer, ja, så tänker jag. Det finns, den första punkten som jag vill ta upp är att det kanske finns tre stycken ledord som jag tar med mig mitt fortsatta arbete kring de här frågorna. Och det är kunskap. Det är oerhört viktigt med kunskap. Att vi får den tillgängliggjord och den samlas på ett bra sätt och att det blir forskning på området. Det är också, nummer två, väldigt viktigt att man kopplar ansvar. Vilken myndighet har ansvar? Är det kommuner eller stat? Vilken myndighet någonstans däremellan? Och den tredje punkten på det också, hur oerhört viktigt det är med samverkan. Dels mellan myndigheter men också mellan myndigheter och civilsamhället. Som jag tror kan göra en mycket stor skillnad. Sen så, diskussionen kring barnkonventionen här, så det är viktigt att lägga saker och ting till rätt här. Barnkonventionen är svensk lag, men det finns två olika sätt att ta konventioner och göra dem internationell lagstiftning. Det finns transformering och det finns inkorporering. Och i Sverige väljer vi normalt transformeringen. Och det, jag tror att det har att göra dels med politisk och lagstiftningsmässig tradition, men också för att svenskan är lite ett språkområde. Så att vi måste översätta konventionstexten till svenska. Och det finns alltid en risk när man gör det, att man skriver lagen på sätt som inte tycker att den är menad. Och har man inkorporerat den, då är det mycket svårare att förskjuta den framöver för att kunna anpassa den för att domstolarna ska döma på det sätt som vi vill att de ska göra. Därför så är transformeringen ofta effektivare sätt som träffar bättre. Centerpartiet har faktiskt, det skiljer oss lite grann mellan allianspartierna även här. Och Centerpartiet har, enligt mitt tycke, nu är visserligen jävligt, men den bästa lösningen på det här. Det är att vi ska, faktum är att den är inte så dum och jag ber att fundera på den, särskilt mina närmaste kollegor. Det är att vi gör så att vi inkorporerar de fyra portalparagraferna och sen håller vi övrig lagstiftning transformerad. För då har vi, och till och med kanske skriva in det i en rättighetskatalog under regeringsformen. Då kan vi arbeta med transformering från de övriga punkterna för att uppfylla de fyra portalparagraferna. Och sen så vill jag heller inte att vi ska överskatta den skillnad det skulle göra om vi gjorde en inkorporation istället för en transformering för just de här frågorna.
Det här att UK har avtal med Pakistan, Indien och Bangladesh är oerhört intressant. Och även om de har, dels har de en annan förvaltningsmodell men också en annan historisk koppling till de här länderna, så ser inte jag det helt omöjligt ändå att vi kanske kan utveckla något liknande avtal med de länder som är som oftast är föremål för den här typen av problematik. Och sen så slutligen också så vill jag varna för det politiska knepet öronmärkning. Det är väldigt lätt för oss att sitta här och säga att nu ska vi öronmärka pengar till en det ena och en det andra. När det gäller till exempel kvinnojourerna så tycker jag att det är mycket, mycket viktigare att vi säkerställer långsiktig finansiering än att vi idag säger att det här pengarna ska vara öronmärkta när vi ändå inte har någon större materiell skillnad i vilka medel som ska gå dit. Jag är skeptisk också till att vi ska ägna oss åt micromanagement. Vi ska låta de som är mest kompetenta styra över detaljbesluten i myndigheterna på andra ställen. Det är absolut heller inte säkert att bara för man stoppar in pengar i ett system att myndigheterna faktiskt gör som vi vill att de ska göra. Så där får vi vara skickliga med sådana saker som regleringsbrev, men också se till att vi har kompetenta myndighetschefer. Tack för det, Johan, och det här är inte sista ordet, men ni kan applådera den här fantastiska panelen tycker jag, för att de alla är här.